ordförande, fullmäktige, åhörare. Jag tänkte faktiskt låta Tony få sista ordet. Jag vill bara ändra en enda sak, och du säger höga krav. Nej, höga förväntningar på barnen. Höga förväntningar ska vi ha. Vi ska förvänta oss det bästa av dem. Men vi ska inte alltid ställa jättehöga krav. Det blir vi inte alltid glada av. Men vi ska förvänta oss stordåd. Tack. Då ska vi se. Var det replik begärd av? Nej, då var det Helene Tärsgren först. Miljöpartiet på talarlistan och sen då Christer Forsmark. Jag måste bara göra ett sista försök, för jag har den här oron i maggropen som jag känner att jag försöker en gång till då. Jag fick ju i alla fall lite respons från Bengt att han tyckte det var bra, en kompromiss. För det är väl det det handlar om ändå. Vi har ju olika åsikter, det är därför vi sitter här. Tycker inte ni att alla de argumenten som jag har radat upp här idag, bryr ni inte om det? Är ni inte det minsta oroliga? Jag kan inte låta bli att tänka på så många gånger man har fått information i kommunstyrelsen om en sjukskrivning till exempel. En väldigt viktig funktion kanske som har blivit sjuk av någon anledning. Och så ser man att nej, det sätts inte inom vikarie. Och så blir det liksom ett plus där någonstans i kanten. Det blir ju så. När budgeten är så tajt så passar man ju på då att spara in den personen som fattas. Och sen får de som är kvar jobba dubbelt eller tredubbelt så hårt. Så riskerar man liksom att öka, göra den där snöbollen ännu större. Ser inte ni den oron som jag ser? Kan det inte vara värt den där lilla extra höjningen? Vi har inte höjt skatten i kommunen på 10 år. Och för 10 år sedan så höjde de med 15 öre. Det finns många omkringliggande kommuner som ligger mycket högre. Och det har faktiskt kostat att växa. Vi slår oss för bröstet, vi är så glada att människor flyttar hit. Och det vill vi att de ska fortsätta att göra. Men jag tror inte de gör det om de ser i mätning efter mätning att vi har jättedåliga resultat i skolan. Och det vore väl tråkigt att bryta det. Låt oss ge den där runt 2 miljoner som vi ger med 10-öringen för att kunna slippa att skolan ska sätta sig och räkna med en rödpenna för att ta bort saker som de som väl behöver. Jag yrkar på 21 och 74, var det så? 71 skrev du förut, det var 10. 21 och 71 blir det, precis. Nya bud. Ja, då var det Christer Forsmark, Socialdemokraterna. Och därefter är det blankt. Anständigt tycker jag att man åtminstone kan få svar på sina frågor. Försöker ställa dem i kommunstyrelsen. Ni skulle få 14 dagar på er att kunna prata ihop er. Jag har inte hört ett ord om de här. Hemtjänsten, hur ni har tänkt att lösa detta. Det tycker jag är allvarligt, framförallt för de äldre. Mycket har pratat om barnen här. Och jag menar, det är. Så att jag tycker att det vore anständigt åtminstone att få ett svar. Vad är det ni tänker använda de här effektivisering och vad är det ni tänker göra? Ska vi skära personal? Är det det lättaste? Jag har varit fackligt i många år och den privata sidan, där skär man direkt på personalen. Det kallar man effektivisering inom den privata världen. Så det skulle vara väldigt intressant att veta vad är det för effektivisering ni ser att vi ska kunna göra smartare år efter år. Men inte ett ord. Mycket underligt. Kenneth var uppe här förut också. Standardkostnader. Och vi hör till ett fult ord. Och så här uppe i det här talarstolen. Att vi måste ner i stan. Ja, men vi nu i detta fallet så måste vi upp när det gäller skolan. Jämförbar kommun kanske Bengtsfors.
Varför ligger man där man ligger? Jo, resurser. Jag var på förskolan häromdagen. En personal skulle ta hand om sex. En personal, ordinarie personal, en vikarie som aldrig hade varit inne. Skulle ge ett eller två år eller vara med när de började och till upp till 4-5 år. 16 stycken sådana skulle hon ha i lunch. Och där ska vi göra effektiviseringar på det. Jag menar, det rimmar ju inte. Jag menar, tycker ni att det är så här? Tycker ni att det är okej så här? För det handlar ju om resurser som vi måste sätta till. Sen, om nu för att få ordning på allting. Men ni vågar inte. Ni vågar inte ens ställa er och tala om för oss här i fullmäktige och inför medborgarna vad ni tänker effektivisera någonstans. För det största, det snabbaste effektiveringspotentialen som finns, det är att skära personal. Är det det ni tänker göra? Nu var det en replik begärd av Kenneth Max, Moderaterna först. Och även från Inga-Maj Wallers Olsson sen. Vi tar det för replik riktigt först. Ordförande fullmäktige, jag vill bara passa på att tacka för en livaktig debatt här. Och vi skulle ha ett livaktigt fullmäktige och det har vi nu. Ja, nu står du här mellan, och är det en besparing eller inte? 1 januari kommer då, som S säger, man i skolan får sätta sig med rödpennan och stryka bort massa saker. Eller är det som skolchefen säger här, att det finns resurser i alliansens budget till att anställa fler? Vad är det som är sant? Ni pratar om besparing, men det är en besparing ifrån en demografimodell som vi har för att hitta så rätt som möjligt. Som Bengt beskriver, att den stack iväg och vi lägger en effektivisering på den modellen med 1%. Men skolan får alltså 7% mer resurser än 2019. Och nu hör vi här, det finns resurser för att anställa personal. Men ni säger att personal ska sägas upp. Vem har rätt? Och det får vi här i fullmäktige avgöra. Det var även replik begärd från Inga-Maj Wallers Olsson. Moderaterna. Var Per att hålla in på talarlistan sen också? Men då kör vi där replikvis. Herr ordförande, fullmäktigeledamöter, replik på herr Forsmark, Forsmarks gränd, tänker jag på när jag ser dig. Ja. Jo, nej, men det går ju inte att dra slutsatser utifrån en situation vid ett tillfälle, en dag, utan... Och det kan jag inte förklara för dig varför det skulle vara så att man har en personal på alla dessa barn och så vidare. Det är självklart inte den situationen som vi ser framför oss. Utan det jag ser framför mig, det är ju då att man analyserar och tittar efter vad är det som vi har i vår verksamhet som man skulle kunna effektivisera. Till exempel, och nu tar jag det som en hypotes eftersom det här påverkar andra instanser som ännu inte vidtalade. Men om man bara leker med tanken att hemtjänstpersonalen inte behöver ha en lapp i handen. De här varorna vill Stina ha att jag ska gå och handla. Och så går man till affären och så går man runt och handlar. Och så plockar man ihop och så står man i kö i kassan och så går man, promenerar man hem till Stina. Utan vi kan effektivisera det här genom att samla ihop de här. Det är ändå inte så att Stina följer med i handen. Och då vore det ju effektivare om man har någon som kan sköta inköpen för 10 stycken. Och få hem det. Antingen om man nu tänker sig att affären i fråga ställer upp med sin personal. Eller om vi kan ordna med att vi har någon som då samordnat gör detta. På punkt efter punkt är det den typen av frågeställningar som jag ser framför mig. Inte att vi ska ta bort
personal i den ordinarie verksamheten, utan om vi kan flytta undan arbetsuppgifter som kan skötas mer effektiviserat, samordnat och så vidare. Så att, och dessutom standardtalen, vi har bestämt oss för att ha 110%, inte 100% när det gäller äldreomsorgen. Vi vill ligga över, vi är överens om det. Tack. Då återgår vi till talarlistan. Och det var det Per Paulainen från Centerpartiet. Varsågod Per. Därefter är talarlistan tom, som jag brukar säga ibland. Gott folk. Jag har nu suttit och lyssnat igenom lite grann och precis som föregående talare sa så är det väldigt intressant att höra hur alltid ifrån Socialdemokraternas sida, och det är min fråga egentligen till Socialdemokraterna, varför just effektivisering alltid är knuten till personal. Varför jag tar upp den här frågan var precis det som Inga-Maj sa här innan, att man kan göra effektiviseringsmodeller på så otroligt många sätt. Men för att motivera för effektivisering överhuvudtaget, och då kommer vi återigen då till det här med miljö, så måste man någonstans sätta ner att vi har ett mål att göra. Och det som Helene Persgren säger, det största kriget vi hade i Sverige avseende miljö, det var när vi skulle byta glödlampan. Nu är vi tillbaka där igen. Och här sist då var det glödlampan, idag är det glödlampan igen. Alla svenskarna gick emot den modellen. Man skulle till och med, då kom växigt till, man skulle ut med Sverige ur EU bara för en glödlampa. Idag har vi inte det problemet för att industrin och marknaden har skapat förutsättningarna för att vi kan spara 90% av energin på ljus. Kan vi pröva i kommunen att spara 1% genom att visa att vi har behov av att göra det? Finns behovet att göra en effektivisering, så måste den inte alltid vara knuten till personal. Sen vill jag ge lite till min partikollega Bengt här. En av de bästa effektiviseringarna vi har gjort här, det var att vi snöt Malin från Herrljunga. För jag är också delvis Herrljungabo. Och vet ni vad Herrljungaborna säger? De jävlarna i Vårgårda som tog Malin. För hon sparade nästan, bara hennes tjänst sparade 4,5 miljoner i Herrljunga på 2 år. Kanske vi får se det resultatet här också, så kanske vi kan använda de pengarna till fler tjänster. Det är ju frågan om kompetens i så otroligt mycket. Och det gäller att konkurrera och kämpa av kompetens. Alla här kör bil förutom jag nästan. Det betyder att alla vet om hur man hanterar en gaspedal. Kör man som en galning, accelererar fort och bromsar in fort, då förbrukar man mycket bränsle och då måste man föra in mycket bränsle. Då måste man köpa mer bränsle. Då går det åt pengar. Men en sak, och detta är faktiskt Malins ord. Väljer man att köra försiktigt, smidigt, sakta och verkligen analysera resans gång och planera resan över tid när du ska till Kiruna, så kommer du fram. Du sparar kanske en tredjedel i bränsle, du kanske förlorar lite mer i tid. Och du till och med miljön vinner på det. Kör försiktigt Per, så klappar man ju på axeln när jag stod själv ut en syokonsulent. Syokonsulenten sparkade hon 2 veckor efteråt, så det var inga problem. Jag fick som jag ville, hon klappade mig på axeln. Per, kör försiktigt. Det gjorde jag. Så återigen, ser absolut inga problem i att dra ner 1% i effektivisering. Om framförallt att inte tala mot personal. Och Malin är nog den som står för kompetensen för detta. Återigen när det gäller hemtjänsttimmar. Herrljunga har samma problematik. Vi alla kommuner sitter inför att vi måste tänka om. Herrljunga tänker man om. Där är man just ute hos handlarna och frågar, kan ni packa varorna? Kan vi mejla över beställningslistorna så att vår personal kommer klockan 10 och får 20 färdigpackade kassar och kan köra en runda ut med varorna? Idag går hemtjänstpersonalen och plockar själva på ICA. Det är hysteriskt ineffektivt att vårt personal ska ta reda på vilken typ av skinka en kund ska köpa. Det kan väl handlarens personal göra.
Köp den tjänsten. Tack för det. Då var replik begärd av Helene Persgren, Miljöpartiet. Varsågod. Replik. Ja. Ja, jag tycker det låter på ditt förslag här som att det är inom samhällsbyggnaden som vi ska spara. Du pratade mycket om energi och bränsle. Och det är väl jättebra, då kanske vi ska lägga en högre effektiviseringskrav på samhällsbyggnad och på fastighetsservice som skulle kunna se över det här. Vi kan bygga ut mycket mer solceller så vi producerar egen energi och vi kan satsa på elbilar. Och det finns jättemycket man kan göra med energieffektivisering. Men just inom skolan, jag tror inte de åker så ofta till Kiruna eller de går inte in och handlar mat så ofta, utan det är helt andra saker det handlar om där. Och om igen, vi ligger långt under andra jämförbara kommuner i kostnader. Men det kanske är ett förslag då från Per att vi höjer effektiviseringskraven på samhällsbyggnad och tar bort dem i skolan. Då var nästa replik från Christer Forsmark, Socialdemokraterna. Herr ordförande, jag bara följa med att rätta Per. Det är inte 1% utan det är 0,8. Har vi förlätt det? Jag litar på er. Det var inte alls det jag sa, Per. Att, alltid, att vi socialdemokrater alltid säger att effektivisering är personal. Men det är det lättaste sättet. Sen har jag all respekt för att inte du har varit med så länge. Men vi har gjort detta, vi har sparat, i år ska vi ha sparat, effektivisera oss på 2,5 miljoner och nådde 400 000. Vi har fem av sju skolmål som är under all kritik, som är illröda. När vi sitter och jämför sen när vi tittar på dem här. Så att... all effektivisering är inte personal, men vi har kört med effektivisering nu i ett antal år, vi har aldrig lyckats. Sen hade vi tur i ett antal år och fick lite extra pengar från Tumbergsdeponin och lite AFA-pengar som vi kunde rädda resultatet med. Så det är inte effektivisering, alltså all effektivisering betyder inte personal, men det är det enklaste. För att ni ska nå redan budget, det är att ta bort personal. Då återgår vi till talarlistan igen, och då är Johan Larsson. Jag tror du vill ha en replik också, Johan. Jag hade satt dig på talarlistan. Johan Larsson, Socialdemokraterna, replik igen. Ja, Per. Kör man försiktigt så sparar man bränsle. Vi har kört med Alliansens budget några år. Och det är rött, rött, rött på målen. Då kanske det är något fel på körsättet. Vill man ha en Rolls Royce och lägger upp pengar för en Volvo 740 så blir det som det blir. Och då var det talarlistan igen. Tony Willner har begärt ordet. Socialdemokraterna. Ledamöter och presidier, man får kämpa för att vara sist i den här talen. Jag tänker att det är upp till oss här i fullmäktige att faktiskt bestämma vad vi vill någonstans. Det är vi som har möjligheten att påverka det här. Det är vi som ska på något sätt rösta på det vi tror på, det vi brinner för. Jag tror att vi ska vara glada att inte Per kör, eftersom han både bromsar och gasar samtidigt. För det är det som Alliansen gör. Först så ger man pengar för att det är fler elever och sen tar man bort pengar. Det är det vi står inför. Antingen ger vi skolan de pengarna de behöver så att vi täcker åtminstone det som har med demografin att göra. Alltså fler elever. Eller så tar vi bort det och säger att de ska göra det fortare och snabbare. Det här med effektivisering, jag har sagt att det är personal, men det är ganska stora summor som ska sparas in. Och jag vet inte var vi ska hitta dem någonstans. Jag tycker det är jättebra att det finns ett förslag om att vi faktiskt ska försöka samordna handlingar på hemtjänsten. Men det kommer inte att spara in 5-6 tusen timmar
i hemtjänsten eller lösa besparingsförslaget som ligger just nu? Är ni för att det ska bli mindre pengar till skolan, då röstar ni på Alliansens budget. För det är det handlar om, en besparing, en effektivisering. Sen är det upp till er att rösta. Tack. Tack för det. Och då är talarlistan blank. Och då ställer jag för Åsa Hallberg, Kristdemokraterna. Varsågod Åsa. Herr ordförande, jag tänkte jag kunde få vara sist. Får vi se om det går bra. Johan, du säger att Socialdemokraternas budget är en Rolls Royce och att våran då skulle motsvara en 740. Det är en intressant jämförelse. Ni lägger ett kommunbidrag på 684 miljoner. Vi lägger ett kommunbidrag på 678 miljoner. Det skiljer 6 miljoner på våra budgetar. Jag skulle mer vilja likna det med att ni har en bil med metallic lack och vi har en bil med solid lack. Men de har precis samma funktion. Och då har jag ingen mer på talarlistan och då ställer jag frågan nu då om vi är redo att gå till beslut. Ja. Svaret är ja. Och då har vi lite grann att reda ut här först. Och jag kan väl börja med Helens yrkande som jag uppfattar som ett ändringsyrkande i alliansen eller kommunstyrelsens förslag till budget. Det är rätt uppfattat. Det verkar så, ja. Och då har vi det och sen har vi då ett fullständigt förslag från kommunstyrelsen som är alliansens och sen har vi då ett motförslag som är Socialdemokraternas. Och sen har vi då ett förslag från Tony Willner i det fall att kommunstyrelsens förslag, alliansens budget, bifalls av fullmäktige. Då finns det några ändringsförslag där. Och då är min tanke så här att jag ställer först Helens ändringsyrkande tillstyrkan mot avslag på det för alliansens budget. Och sen ställer jag då alliansens budget mot de två huvudslagen, alliansen mot Socialdemokraternas budget. Och i det fall att alliansens budget så kommer jag också ställa Tony Willners ändringsförslag i alliansens budget. Är det klart uppfattat så? Ja. Och så ska jag då redogöra för att det är ett antal ledamöter här som varit uppe och tillstyrkt och yrkat bifall och yrkat avslag. Det är så att till kommunstyrelsens förslag, alliansens budget, där den tillstyrks av Bengt Hilmersson, Kenneth Max, Åsa Hallberg, Gunnar Göransson, Inga-Maj Wallers Olsson har bifallit den, ja. Och det var nog det hela på den sidan. När det gäller Socialdemokraternas budget så finns det bifall från Tony Willner och det finns ett yrkande om bifall från Christer Forsmark och också ett avslag på alliansens. Och så har vi tillstyrkan också av Johan Larsson från Socialdemokraternas budget också. Och sen har då Kenneth yrkat avslag på Helens. Kenneth Max har yrkat avslag på Helens ändringsyrkande i alliansens skattesats. Jag hoppas jag får. Conny Redin har också yrkat bifall till Socialdemokraternas budget och avslag till alliansens. Är det någon ytterligare som jag har missat så säg till bara så vi får med det i protokollet på rätt sätt. Då så börjar vi proposition eller frågeställningarna här då och då börjar jag med att fråga fullmäktige när det gäller Helen Persgrens ändringsförslag till alliansens budget. Tillstyrks Helen Persgrens ändringsförslag? Ja. Avslås det? Ja. Jag finner det vara avslag. Helena har begärt votering på det ändringsförslaget och då får vi verkställa den voteringen. Och då gör vi så eftersom jag uppfattar att det... Vi rättar rätt ordning. Vad sa? Vi rättar rätt ordning. Jag ställde frågan till fullmäktige.
Men okej, okay, har du någon annan? Nej, för nu tar vi ju ställning till en höjning av skatten. Ja. Och sen, och så säger vi då det. Sen har du vårat förslag som säger ytterligare 25 minuter. Hamnar du rätt nu? Ja, jag tycker också att den propositionsordningen är konstig. Det var ju synd. Har ni någon tanke på något annat sätt? För att det finns någonting som heter fullständiga förslag och så finns det tilläggsförslag och ändringsförslag. Och man ställer inte ett ändringsförslag mot ett fullständigt förslag, har jag fått lära mig, eller ett tilläggsförslag. Utan då måste man hantera det som en ändring utav det befintliga fullständiga förslaget. Eller vice versa. Men har ni något annat bättre så är jag inte... Nej, så ska jag gärna ta upp det. De två budgeterna är mot varandra, tycker jag är den naturliga början. Får jag höra, Helene? De två budgeterna är mot varandra är en naturlig början. Det var precis det jag skulle göra. Men i och med att det fanns ett ändringsförslag i Alliansens budget, och hade då, är det då så att, vi har inte klara med det än, då har vi begärt en votering där. Är det då så att fullmäktige hade tillstyrkt den ändringen, då hade vi haft ett annat. Då hade vi haft en Alliansbudget med 10 öre högre skattesats. I så fall. Så tolkar jag upp förslaget och jag tror att detta är ett korrekt förfarande. Jag har frågat fullmäktige om jag kunde godkänna den här propositionsordningen. Och det har begärt en votering här på Helens, på mitt tillstyrkan till det, eller på mitt avslagsyrkande. Så då gör vi så att ni som röstar på ett avslag på Helens tilläggsyrkande, ni svarar ja, eftersom jag antog att det här är störst. Och ni som vill tillstyrka Helens ändringsyrkande i Alliansbudgeten, ni säger nej. Är det klart uppfattat? Ja. Och då vill jag justerarna ta hand om det här. Ni har fått det, ja. Och då var alltså avslag ja, tillstyrkan nej. Bengt Hilmersson? Ja. Inga Olagsson? Ja. Peter Olsson? Mikael Johansson? Ja. Urban Arvidsson? Ja. Anders Lennemo? Ja. Per Aholainen? Ja. Stig Olof Tingblad? Ja. Lennart Larsson? Ja. Mikaela Engström? Ja. Kenneth Max? Ja. Johan Hansson? Ja. Anna Ljungqvist? Ja. Claes Hägerman? Ja. Inga Majvallers Olsson? Ja. Daniel Dahlén? Ja. Åsa Hallberg? Agneta Jansson? Ja. Christian Olsson? Ja. Christer Björnsson? Ja. Alf Olav Nilsson? Ja. Tony Willner? Nej. Christer Forsmark? Nej. Annette Guinell? Nej. Maja Palm? Nej. Johan Larsson? Nej. Margareta Johansson? Nej. Thomas Högberg? Nej. Bahira Gaforovic? Nej. Kent Hult? Mm. Somer Anmar Estiaj? Nej. Helene Persgren? Nej. Gunnar Lennemo? Nej. Conny Rudin? Nej. Oskar Westfjell? Nej. Och sen hade vi Gunnar Göransson? Ja. Christer Eriksson? Ja. Pelle Eriksson? Ja. Våra tre Göransson? Ja. Och själv röstar jag ja. Och då har då omröstningen utfallit med 26 ja och 14 nej. Alltså har kommunfullmäktige avslagit Helene Persgrens ändringsyrkande. Och då har vi då kommunstyrelsen tillika Alliansens förslag som vi ställer då mot Socialdemokraternas budgetförslag. Jag frågar fullmäktige, vill ni rösta på kommunstyrelsens förslag tillika Alliansens? Röstar ni på Socialdemokraternas förslag? Ja. Jag finner att fullmäktige har beslutat enligt Alliansens budgetförslag. Voteringar begär. Och då ska vi verkställa den också. Och då är det på det här viset att alla ni som
röstar på kommunstyrelsen till Alliansens förslag säger ja, och ni som bifaller Socialdemokraternas förslag röstar nej. Är det klart uppfattat? Och huserarna är redo. Och då går vi till omröstning, och då frågar jag först Bengt Hilmersson. Ja. Inga Olavsson. Ja. Peter Olofsson. Ja. Mikael Johansson. Ja. Urban Arvidsson. Ja. Anders Lennemo. Ja. Per Aholainen. Ja. Stig-Olof Tingbratt. Ja. Lennart Larsson. Ja. Mikaela Engström. Ja. Kenneth Max. Ja. Johan Hansson. Ja. Anna Ljungqvist. Ja. Claes Hägerman. Ja. Inga-Maj Waller-Schultzson. Ja. Daniel Dahlén. Ja. Åsa Hallberg. Ja. Agneta Jansson. Ja. Christian Olsson. Ja. Christer Björnsson. Ja. Alf-Olav Nilsen. Ja. Tony Wilner. Nej. Christer Forsmark. Nej. Annette Sjönell. Nej. Marielle Palm. Nej. Johan Larsson. Nej. Margareta Johansson. Nej. Thomas Högberg. Nej. Bahira Gaforovic. Nej. Kent Hult. Nej. Sonur Anwar Esiai. Nej. Helene Persgren. Nej. Gunnar Lennemo. Nej. Conny Redin. Nej. Oskar Väskel. Nej. Gunnar Göransson. Ja. Christer Eriksson. Ja. Latré Göransson. Ja. Pelle Eriksson var först. Ja. Och Latré, ja också. Ja. Det var fyra ja det. Och själv röstar jag ja. Och då känns det som att utfallet är exakt detsamma som i förra voteringen. 26 ja-röster och 14 nej-röster. Alltså har i detta läget då kommun fullmäktige antagit Alliansens förslag till budget och röstat på avslag för Socialdemokraternas. Och då har vi ytterligare en omröstning kvar i och med att Alliansens fick flest röster. Och det är då Tony Wilners ändringsförslag i Alliansens budget. Och då ställer jag det som tillstyrkan mot avslag. Tillstyrks Tony Wilners ändringsyrkande till Alliansens budget? Ja. Avstås detsamma? Ja. Jag finner att det är avslaget. Votering är begärd. Och då ska vi verkställa den. Alltså. Alltså ja för avslag och nej för tillstyrkan av Tony Willers förslag. Det är klart uppfattat. Och då frågar jag Bengt Hilmersson. Ja. Inga Olavsson. Ja. Peter Olofsson. Ja. Mikael Johansson. Ja. Urban Arvidsson. Ja. Anders Lennemo. Ja. Per Aholainen. Ja. Stig-Olof Tingbratt. Ja. Lennart Larsson. Ja. Mikaela Engström. Ja. Kenneth Max. Ja. Johan Hansson. Ja. Anna Ljungqvist. Ja. Claes Hägerman. Ja. Inga-Maj Waller-Schultzson. Ja. Daniel Dahlén. Åsa Hallberg. Ja. Christian Olsson. Ja. Agneta Jansson var först, ja. Ja. Och Christian Olsson sa. Ja. Och Christer Björnsson. Ja. Alf-Olav Nilsson. Ja. Tony Wilner. Nej. Christer Forsmark. Nej. Anneli Sjönell. Nej. Marielle Palm. Nej. Johan Larsson. Nej. Margareta Johansson. Nej. Thomas Högberg. Nej. Bahia Gaforovic. Nej. Kent Hult. Nej. Sonur Anwar Esiai. Nej. Helene Persgren. Nej. Gunnar Lennemo. Nej. Conny Redin. Nej. Oskar Väskfjäll. Nej. Gunnar Göransson. Ja. Christer Eriksson. Ja. Pelle Eriksson. Ja. Och Retré Göransson. Ja. Och själv Arne Olsson röstar jag ja. Och det verkar som att även denna omröstning har utfallit med 26 ja-röster och 14 nej-röster. Är det rätt uppfattat? Ja. Då har alltså fullmäktige beslutat att avslå Tony Wilners ändringsyrkande. Socialdemokraterna, hela gruppen, reserverar sig för sitt eget förslag och det gör även Vänsterpartiets ledamöter. Vi har tagit emot den reservationen och det gör även
Miljöpartiets grupp, ja. Då tar vi med i protokollet och vi har gjort färdigt budget- och verksamhetsberättelse och det känns som vi är lite möra. Jag föreslår att vi tar 8 minuters paus. Jag aktionerar den med samma tryck.